Då kom vi igång. Alf, jag antar att en del personer här har hört mycket om detta tidigare och för en del är det nytt, så att jag kommer att ta lite bakgrund. Och sen går vi in på de specifika delområdena. Alf står för avtal om läkarutbildning och forskning, och det är ett avtal som är skrivet mellan staten och regionerna för att ersätta det intrång som staten har i regionernas verksamhet i och med läkarutbildning och klinisk forskning. Och det här förhandlas fram av staten och de regioner som har läkarutbildning. Och sen så är det så att varje region har sedan interna ALF-avtal mellan respektive lärosäte och region. Och det är viktigt att tänka på att ALF-medel fördelas gemensamt av medicinska fakulteten i Lund och Region Skåne. Så att det är ingenting som vardera part tar egna beslut om, utan allting sker i samförstånd. Och om vi nu ska titta på ALF-utlysningen här för medel att söka 2026, så har vi tre olika delar, och då är det ALF forskningsutrymme för ST-läkare, och det är en period man kan söka och den är då 3 år, 2027 till 2029. Sen finns det också ALF forskningsutrymme för yngre klinisk forskare, och det är också 3-årigt anslag, och då kan man söka period 1 om man inte haft det tidigare, eller så kan man söka period 2 om man har haft en period tidigare. Och nygammalt för i år är att vi återinför den 3:e perioden för ALF yngre. Så har man haft en och sen en uppföljande andra period, så kan man då söka en 3:e period. Och sen så är det också forskningsmedel ALF-projekt, ett 3-årigt anslag 2027 till 2029. Och tittar vi på hur mycket medel detta rör sig om, så är det en siffra som inte är riktigt statisk, utan den beror på vad regeringen väljer att tilldela i ALF-bidrag, och det får man i regleringsbrevet som kommer på hösten, ofta ganska sent på året för nästkommande år. Men det brukar vara ganska likartade summor, så vi räknar med att det sammanlagda beloppet som finns att söka inför 2027-2029 är knappt 300 miljoner. Men ni ser att ALF-projekt är ungefär 200 miljoner, lite drygt. ALF ST ligger på 11,5 miljoner och ALF yngre ligger på 70 miljoner ungefär. Och ALF ST har sjunkit något sedan tidigare år, för att vi har valt att flytta över medel från ALF ST till att ge som ett breddbidrag till alla som har genomfört halvtidskontroll. Så att vi delar ut ungefär 7 miljoner per år som ersättning för halvtidskontroll. Och så är det så att allting som rör ALF finns att läsa på ALF-hemsidan på Intramed på medicinska fakulteten. Man kan också nå det via regionens hemsidor. Och säger jag någonting här som inte stämmer med det som står i regelverken som finns på hemsidan, så är det det som är det skrivna ordet som gäller. Även om det skulle vara något väldigt klokt jag säger som inte står där, då får vi sen ändra det. Om vi tittar på nyheterna för 2026, så kör vi nu då 3-åriga anslag. Det har varit en period med 4-åriga anslag, men vi bedömer att det egentligen är lite för lång tid för att ha avstämningen. Så vi har valt att landa i 3-åriga anslag. En annan nyhet, det är att man nu, om man får ALF ST-bidrag, har rätt att disputera under bidragstiden. Jag återkommer till det senare. Tidigare har man varit tvungen att
avvakta med disputation om man vill behålla medlen, vilket har gjort att folk har taktiskt suttit och hållit på sin disputation, vilket inte kanske är det mest ändamålsenliga. Som jag sa tidigare så inför vi också då den tredje perioden av ALF yngre forskare. Den fanns ju förr och var framgångsrik som vi bedömer det, och därför har vi valt att introducera den igen. Vi kommer också öka driftsmedel för ALF yngre i period 1 från och med nästa års tilldelning. Jag har också gjort en förändring så att det nu kommer vara enklare att använda medel, ALF yngre medel till postdoc. Tidigare var det lite knöligt regelmässigt, och jag återkommer till det också. Vad det gäller ALF-projekt så har ju vissa framgångsrika projekt avstannat i och med att folk har gått i pension. Och det har varit kanske inte helt solklart på hur man ska låta en efterträdare ta över projekten. Så nu kommer vi prova att man får söka tillsammans med en yngre forskare och då få bådas meriter bedömda för att se om detta är något som kan tas vidare in i nästa generation. Kanske den största nyheten för ALF-projekt är att det inte kommer vara någon koppling mellan bedömningen av ansökan och den lokalyta som man blir tilldelad. Jag har levt i en värld under många år där man automatiskt har blivit tilldelad en lokalyta beroende på den bedömningspoäng man har fått i samband med att man har skickat in sin ansökan. Vi ser inte att det heller är ändamålsenligt, utan att det snarare kanske har blåst upp den yta man tycker sig kunna använda på grund av att man har fått goda poäng. Det ska jag prata mer om också. Vi har också försökt öka den egna styrningen från forskningen och hur medel används. Förvisso ska medel användas inom regelverket, men ändå ökad styrning för den enskilda forskaren. Vi har valt att göra ett något enklare ansökningsförfarande, så det är en lite reducerad ansökan jämfört med tidigare. Och vi har förtydligat en del formalia i samband med ansökan. Om vi tittar på vad all forskningsmedel generellt ska användas till, så är de då avsedda för klinisk forskning som bedrivs inom hälso- och sjukvårdsorganisationen. Så står det i ALF-avtalet. Och klinisk forskning då är forskning som förutsätter vårdens strukturer och resurser och har som mål att lösa ett ohälsoproblem eller att identifiera faktorer som leder till ökad hälsa. Och det står också i regelverket att patientnyttan och projektets behov av sjukvårdens resurser bedöms som mycket viktigt. Och vad är detta då? Kliniskt inriktad medicinsk forskning definieras som sjukdomsinriktad eller hälsoorienterad forskning som behandlar ett kliniskt problemområde. Det ska innefatta patientnära forskning eller epidemiologisk forskning och forskning som använder sig av experimentella metoder för att studera sjukdomsprocesser. Och ALF-medel kan endast tilldelas forskargrupper vars forskning definieras enligt ovan och drivs inom hälso- och sjukvårdsorganisationen, och vars projekt innehåller en tydlig plan för hur de nya kunskaperna ska överföras och tillämpas för prevention, diagnostik, behandling och uppföljning av sjukdomar inom en relativt kort tidsrymd. Så det här är en inriktning och ingenting som är på något vis exakt, utan det här är en bedömning från fall till fall som bedömargruppen gör utifrån det som står skrivet. Om vi nu går in på de specifika sökdelarna här, så tänkte jag först prata lite om ST-läkarutrymmet. Där är målet då att den som har det ska genomgå forskarutbildning i ett kliniskt ämne avslutad med disputation, och man ska också uppnå specialistkompetens. Och den som har ett sånt här utrymme ska forska 3 till 6 månader per kalenderår i 3 år. Och vem är då behörig att söka? Jo, det är en läkare som genomgår ST-tjänstgöring inom Region Skåne
eller vid verksamheter som har vårdavtal med Region Skåne. Man ska ha en 100% tillsvidare anställning under hela tilldelningsperioden. Och sen så är det förtydligat nu att anställningen ska innehas eller ett anställningsavtal ska vara signerat vid ansökningstillfället. Men om man då har ett avtal signerat så ska anställningsstarten vara senast vid tilldelningens början, alltså 1 januari 2027. Om man ska vara legitimerad läkare vid ansökningstillfället. Det står också att man ska ha större delen av ST-tjänstgöringen framför sig. Så det innebär att det ska inte ha gått mer än 2,5 år från den sökande tillträtt sin ST-tjänst till sista ansökningsdag. Och är man osäker på om man uppfyller det regelverket så kan man höra av sig till ALF-kansliet om detta. Och sökande då ska vara antagen till forskarutbildning vid ansökningstillfället samt ha större delen av forskarutbildningen framför sig. Så det är också en bedömning från fall till fall, så är man osäker på det så kan man höra av sig. Och som jag sa så får man disputera under den tiden man har ST-bidraget. Och man får behålla det efteråt om man inkommer med en avsiktsförklaring för fortsatt forskning. Och vi tror att detta kan vara någonting som kan brygga över den här lite kanske tuffa tiden precis efter att man disputerat och när man ska komma in i en långsiktig forskarkarriär. Och det här blir ju en sammanvägd bedömning av handledare, sökande och projekt naturligtvis. Eftersom man inte är självständig i detta läge. Om vi tittar på yngre forskare så har vi sedan många år i vår region haft den här möjligheten att yngre forskare kan söka egna medel. Vi ser det som ett väldigt lyckat projekt. Går igång, många känner eget ansvar för sin forskning och man kan också progredera under den här perioden. Och det är någonting som man inte behöver vara läkare för att kunna söka, utan det gäller alla yrkeskategorier då. Så är man behörig om man är yngre klinisk forskare verksam inom Region Skåne eller vid verksamheter som har vårdavtal med Region Skåne. Man ska ha en fulltidsanställning och precis som vid ST så gäller det att man innehar sin anställning eller har anställningsavtal som är signerat vid ansökningstillfället. Vikariat gäller men inte timanställning. Sökanden ska vara disputerad vid ansökningstillfället, så det här är alltså då ett postdoc-bidrag. Sökanden ska vara yngre, men där finns det ingen absolut åldersgräns, utan vi har skrivit att merparten av det yrkesverksamma livet ska vara framför en när man går in i detta program. Och man kan som maximalt få då 3 årsperioder där man också som i ALF ST forskar 3 till 6 månader per år. Och för varje tilldelningsperiod så ökar kraven på den sökande. Vi har valt då att höja driftsmedel till 300 000 kronor för första perioden och 100 000 kronor för andra perioden. Och sen så får man inga driftsmedel i tredje perioden, utan då förväntas man vara inne i att söka egna externa medel. Och sen så har vi då förbättrat reglerna för att kunna använda ALF yngre för postdoc utomlands. Men eftersom vi kom igång lite sent så väljer jag att släppa detta just nu, utan man får höra av sig och det finns också att läsa på hemsidan om hur reglerna är för postdoc, så vinner vi lite tid här. Det är ganska få som genomgår det, men vi uppmanar de som har möjlighet att faktiskt försöka få till en postdoc under sin yngre forskartid om det går. Här är det då
vetenskaplig kvalitet, självständighet och genomförbarhet som bedöms under den första perioderna. Men sen för period 2 och period 3 så är det också produktiviteten, handledning av doktorander och de anslag man tar in som bedöms. Och det är högre och högre krav ju längre tiden går. Prioritering görs av en prioriteringskommitté som utses av Medfack och Region Skåne. Den består av 7 ledamöter som är verksamma vid Lunds universitet. Och det finns då observatör från Region Skåne och forskarstuderande som har närvaro och yttranderätt. Prioriteringskommittén gör ett förslag för tilldelningen och sen så fattas beslutet av medicinska fakultetens styrelse. Det brukar vara ungefär 60 till 80 yngre forskaransökningar som skickas in och ungefär 50 ST. Har lite sjunkande trend där. Och beviljandegraden ligger någonstans mellan 18 och 50% från år till år, varierar det lite. Men kanske någonstans runt en tredjedel som blir beviljade anslag. Och sen kommer vi in då på ALF projektmedel. Vilka är då behöriga att söka? Jo, den som är anställd vid medicinska fakulteten vid Lunds universitet inom Region Skåne eller vid verksamhet som har vårdavtal med Region Skåne. Så det innebär att grundanställningen ska finnas vid någon av dessa verksamheter. Och man ska ha en omfattning av sin tjänst på 50% eller mer för att man ska vara behörig. Men vikariat fungerar om man har det. Och forskare från alla yrkeskategorier kan söka. Forskaren ska vara disputerad vid ansökningstillfället. Om disputation skett vid annat än svenskt lärosäte så ska doktorsexamen vara validerad och det är man ansvarig för att genomföra själv. Det är via UHÄ som man gör en sådan validering. Och det är projektledaren för forskningsprojektet som ska skicka in ansökan och man kan bara skicka in en ansökan per projektledare. Vi har inte medsökande i de här projekten men däremot finns det ett utrymme för att beskriva sin forskargrupp och sin närmiljö och sina samarbetspartner så att bedömarna får en bild av forskningens infrastruktur och helhet. Forskningsverksamheten den ska då finnas inom Region Skåne eller vid verksamheter som har vårdavtal med Region Skåne. Och en fråga som ofta uppkommer det är om man kan söka ALF-projekt om man har ALF yngre och svaret på det är ja. Och det som införs som jag nämnde i början är att forskare som under perioden uppnår det som heter övre LAS, alltså lagen om anställningsskydd, det betyder att man går i pension, kan då söka tillsammans med en namngiven yngre forskare och så bedöms dessa forskare tillsammans gemensamt och projektet kan förhoppningsvis då få en framtid. Projektmedlen bedöms i 4 kategorier, klinisk relevans och patientnytta. Och det är en begränsande kategori. Är det så att den här bedöms som låg, även om man är väldigt hög i de övriga, så kan man inte få tilldelning. Men det är också vetenskaplig kvalitet, forskarens kompetens och genomförbarheten som bedöms. Så man får en poängsumma som avgörs av den ranking man får, som avgör den ranking man får, så att alla ansökningar rankas från 1 till X. Och där under så får man ingen tilldelning. Så det sätts en cut-off för vad som anses ska få tilldelning och vad som inte ska få tilldelning. Och detta är ju då en blandning av bedömningen men också de medel som vår region får tilldelade. Så det varierar från år till år.
Och medel fördelas efter hur hög poängsumma som projektet erhållit. Så att den som får hög poäng kommer få mer pengar än den som får en lägre poäng. Men sen är det så numera då att den summa man tilldelas får fördelas av forskaren inom ramen för regelverket. Man styr själv hur mycket man vill lägga på hyra, hur mycket man vill lägga på lönekostnader som då ska uppkomma inom Region Skåne. Om man vill lägga pengarna på bild- och funktionsanalyser, labbanalyser, biobank, kostnader för att driva kliniska studier med mera inom ramen för det projekt man har. Så som tidigare när man hade då en direktkoppling mellan den yta man blev tilldelad och den poängsumma man fick, så kommer det inte vara framöver. Och när anställningsskyddet har gått ut, som jag nämnt, så kan man inte söka medel. Men är det så att att det händer under den tiden man har sin tilldelning, så får man behålla medlen året ut. Och det är inte så att man automatiskt kan dela ut sina kvarvarande medel till någon som ska ta över forskningen, utan det måste man planera i förväg och skriva in i den ansökan som man lämnar in nu i samband med att projektet bedöms. Och då bedöms det här då som en helhet. Det finns något som heter dämpning, och det är att om man har haft ALF-medel men sen inte får ALF-medel i nästa omgång, så trappas ens bidrag ner för att man ska kunna anpassa sin verksamhet. Men är det så att anställningsskyddet har gått ut, så får man ingen dämpning, utan då avslutas bidraget. Och den här tiden för när eh, det här övre anställningsskyddstidpunkten den är alltså 69 år. Tittar man historiskt så brukar det komma in ungefär 300 ansökningar och beviljandegraden är ungefär 65%. Men det beror ju på hur många som söker. Och vi uppmanar verkligen alla att söka, för vi har sett en något sjunkande trend de senaste åren, och det vill vi gärna motverka. Men är det så att det är fler som söker, så kommer ju då beviljandegraden att sjunka något. Men så är det i alla ansökningsförfaranden. Men det man kan säga här, det är ju att vi i vår region har varit föregångare och ganska unika i att lämna ut så mycket av ALF-medlen på enskild forskare, så att medlen är sökbara istället för att de tilldelas centralt. Om vi tittar på hur det har sett ut tidigare, så har det varit cancer, onkologi och kardiologi och endokrinologi, diabetes som har varit de absolut största fälten som har blivit beviljade. Det är starka forskningsfält, det vet vi, men vi uppmanar alla inom alla kategorier att söka, så att vi får en kanske lite större spridning här. Vi vill se bra forskning inom alla dessa områden. Sen tänkte jag bara avsluta något som är gemensamt för alla delarna av ALF-medel som tilldelas forskare. Och det rör ekonomin, att det är den enskilda forskarens ansvar att ha ordning på medlen. Man ska lämna in en budget i oktober, november, och man ska återrapportera föregående års medel i februari året efter. De lönekostnader som uppkommer inom projektet ska läggas ut över hela året. Och det kan klinikekonomer inom Region Skåne hjälpa till med. Och det finns också automatiska rapportsystem för uppföljningen i Region Skåne som har förenklat processen. Sen är det viktigt att tänka på att semester ska tas ut proportionerligt mellan klinik och forskning för de löneutrymmen som man tilldelar. Och sen så
kanske allra viktigaste, det är att man ska tänka på att medlen försvinner eller de går tillbaks i slutet av året. Så oförbrukade medel måste betalas tillbaks. Eh, Det är något som står i ALF-regelverket centralt på nationell nivå. Eh, Därför är det viktigt att börja planera för hur medlen ska fördelas redan tidigt under året. Så att man inte kommer i december runt detta. Och med det så skulle jag egentligen bara vilja önska lycka till, och jag inser att det är mycket som inte är sagt och tiden har nu dessutom närmat sig 9:00. Så att vi kommer inte ha jättemycket frågor. Men Och vi har några vill man, frågor här så vi hinner ja, nog. och vill man fråga så är det bara att mejla mig. Då svarar jag. Ja, så om ni inte får svar idag så mejla Niklas. Då ska vi se om du slutar dela där, så ska vi se. Första frågan här. Hur är det om man hamnat lite i skarven mellan de två yngre ALF, mellan 2 och Ja, 3 perioder? Kan man då då kan söka en tredje period? man kan absolut söka en tredje period. Man ska ha en bra motivering till varför man gör så, men det är absolut möjligt. Man kan ha forskat med andra medel eller man kan ha kanske förkovrat sig kliniskt eller varit utomlands eller varit föräldraledig. Det finns massa olika. Men det går. Mm. Lund har ju länge haft en tradition av att vara mycket generös i sin bedömning av vad som är klinisk forskning. Ska man tolka årets riktlinjer som business as usual eller avser man att strama upp detta nu? Ja, det där är en intressant fråga. Man kan väl säga det att ALF-medlen, om man tittar på dem historiskt, så har de ju, om man nu får säga det, stramats upp i flera omgångar. Så att den forskning som är tilldelad medel i senaste omgången 2022 och även 2024, den kan motiveras som tydligt klinisk i de absolut flesta fallen. Men vi ser ju det också det att bedömningen som görs av Vetenskapsrådet av vårt alfområde och som också speglar hur mycket pengar vi blir tilldelade, den fokuserar väldigt mycket på tydlig klinisk forskning. Så det är vårt uppdrag att premiera den, och det vet bedömargrupperna om också. Mm. Kommer ALF ST att utlysas varje år? Det blir annars väldigt snävt intervall och att möjlighet att söka. Ja, det utlyses varje år. Ja. Liksom ALF yngre. Ja. Finns det möjlighet att fråga på förhand om man är för gammal för ALF yngre för att inte behöva lägga ner en massa tid på en ansökan om man anses för gammal? Nej, hur ung man känner sig, det får man faktiskt bedöma själv. Så att kan man motivera och man tycker ändå att det finns anledning att motivera att jag är tidigt i min karriär och jag har mycket kvar att ge och så får man komma in med en ansökan. Så görs den bedömningen sen. Okej. Är beviljandegraden samma för alla olika typer av ALF-medel? Nej, den varierar från den pott som är avsatt för de olika och hur många som söker. Söker väldigt, väldigt många så blir det en lägre tilldelning. Här var en förtydligande på en fråga som jag ställde tidigare. Den här om man kunde söka tredje året för yngre ALF. Det var. Poängen var om man kunde få 3 + 4 + 3 år. Ja, det var en bra fråga. De som har varit i skarven mellan olika system kan absolut söka en tredje period. Så vi räknar inte antal år utan vi räknar antal perioder. Okej. Varför anser ni det för sent för en läkare att påbörja forskarutbildning när hen passerat halva sin ST? Samtidigt kräver ju ALF yngre forskare och ALF-projekt disputation och en grupp hamnar utanför. Läkare som upptäcker sitt forskningsintresse senare under ST saknar helt möjlighet till ALF-finansiering. Smal rekryteringsbas för forskare, fokus endast på tidigt initierad karriärgång snarare än vetenskaplig potential. Vad vill ni åstadkomma med detta? Ja, det var en bra fråga. Det kan vi ta till oss och fundera över. Och vi håller på och ser över hela doktorandkarriären. Vi har ju då lagt över en del från ALF ST-medel som man kan då kanske räkna som ett spetsbidrag lite grann till att faktiskt lägga över det till
kontrollsmedel så att man får det den vägen. Och sen så ser vi också över hur de regionala medlen fördelas, vilket kommer att ge en jämnare tilldelning under hela doktorandtiden. Så förhoppningsvis så kommer det finnas både tidiga och sena stöd som kommer ge god nytta. Mm. Vi är över klockan 9 nu, så att jag ställer ett par de frågor som har kommit in, men det som inte har kommit in nu kommer jag inte ställa. Bara så ni är medvetna om det. Då får ni skicka dem till Niklas i efterhand. Men vi tar några frågor till. Kommer det att bli fortsatt dämpning för de som har haft ALF-projekt men inte får fortsatt ALF? Ja. Det gör jag. Om är det någon skillnad om man då söker och inte får, eller om man avstår från att söka? Ja, det var en bra fråga. Den kan inte jag svara på. Den ber jag få passa på, och vi kan skriva om det på hemsidan vad svaret är där. Mm. Men mitt magkänsla är ändå att söker man inte får man inga medel. Så att, jag tror att det är så. Ja. Som jag förstår det blir det ett glapp om man är ung specialist och blir doktorand. Då finns inga ALF-medel att söka själv, utan det blir i så fall ens handledare som måste söka ALF-projektmedel. Är det rätt uppfattat? Ja, så kan det vara. Men det finns ju andra medel att söka också, regionala medel och sådant. Ja. En liknande fråga, att många specialister börjar forska. Här finns ju inga ALF-medel att söka. Nej, det är, så är det. Vi har ju, eller regionen har ju gjort det här fina med USVE-tjänster som till viss del har löst detta. Så att man kan säga att det finns rätt mycket medel i olika kategorier att söka. Vissa får räknas som kanske lite mer konkurrensutsatta, så som ALF yngre forskare till exempel. Medan andra är lite bredare. Och har man goda idéer, vad ska jag säga, konstruktiva idéer på vad man ser som skulle kunna stödja ytterligare, så är det bara att skicka in det, så kan vi fundera på om det skulle vara någonting att försöka inlämna. Mm. Och sen var den sista frågan här. Hur ser tilldelningen historiskt ut när det gäller jämställdhet? Ja, den blir bättre och bättre, kan man väl säga. Det är det enkla, korta svaret. Mm. Och så har vi fått en fråga här om vi mejlar ut presentationen till alla mötesdeltagare. Det kommer vi inte göra. Vi kommer lägga ut en inspelning av hela morgonmötet på Intramed under intern kommunikation. Vi kan också, jag vet inte om Niklas är okej med att vi delar presentationen på den sidan också. Ja, då lägger vi upp presentationen på den sidan också. Hittar ni den där. Då tackar vi för idag. Tackar Niklas så hemskt mycket för den här matnyttiga informationen, och så ses vi igen på morgonmötet i maj. Tack för idag. Hej då. Hej då.